när Emma är på dagis. På morgnarna längtar Emma att få gå till sitt dagis. Nilla brukar komma före Emma till dagis. Lilla Martin är jättegullig. Han och Nilla och Emma vinkar till Emmas mamma när hon går iväg. Johan och Katarina hittar alltid på tokiga saker så att alla andra måste skratta. Idag har de hittat på att måla sig med vattenfärg. Tina är daghemmets retsticka. Mest retar hon Patrik, som är hennes storebror. Men Patrik bryr sig inte om när Tina retas. Fast ibland kan han bli arg, och då händer det att han knuffar Tina. Patrik tycker om Anna. Anna har alltid sin docka med sig till dagis. När Patrik leker med Anna leker de nästan jämt mamma, pappa, barn. Oftast leker Emma med Nilla. Men ibland vill Emma vara med de andra barnen. Då händer det att Nilla blir sur på Emma. Och när Nilla vill leka med någon annan händer det att Emma blir sur på Nilla. Idag blir Emma och Nilla så sura på varann att de grälade. Men att vara osams länge på dagis, det går inte. För där händer så mycket. Att äta på dagis är skoj. Emma hjälper Martin att bre smörgåsen. Efter maten ska alla barnen sova middag. Då måste de vara alldeles tysta. Men att vara tyst på dagis är det svåraste som finns. Så Emma och de andra barnen brukar prata, lite i alla fall. Tyst, tyst, viskar de skrattord till varann. Men efter en stund, när skrattorden tagit slut, somnar de nästan allihop. När barnen vilat färdigt är det dags att gå ut någonstans. Oj, vilket stoj det blir i kapprummet när många ska klä på sig samtidigt. När det är riktigt fint väder går man till parken och tar frukt med. Idag ska dagis gå till parken. Då dagis går ut går alla i en lång, lång rad för att hålla ihop. Först går Olle för att visa vägen. Och sist går Anita för att se till att ingen kommer bort. Att leka många i parken är väldigt roligt. För då händer så mycket.
När barnen varit ute en hel eftermiddag är det skönt att komma hem till dagis igen. Då läser Anita eller Olle ur en bok. Alla barnen vill sitta närmast och titta på bilderna. Men alla får inte plats samtidigt, så barnen turas om att sitta närmast olika dagar. Imorgon är det Emmas tur att sitta närmast. Efter sagostunden brukar mammorna och papporna komma för att hämta sina barn. Ibland vill Emma gå hem med detsamma. Men för det mesta får mamma och lillebror vänta tills Emma lekt färdigt en viktig lek. På hemvägen brukar Emma berätta om allt Emma varit med om på dagis. Då känns det jätteskönt att bara vara med mamma och lillebror. Fast imorgon ska Emma gå till dagis igen. Såklart.